Det finns flera olika sökhjälpmedel på World Wide Web. Och vi ska titta på några här. Vi går in på Internet Search på Netscapes hemsida. Och här finns det ett antal. Vi har Infonet, vi har Desha News och Excite. Vi kan gå in på Excite och se vad händer om jag söker efter Stockholm till exempel. Då får jag upp ett antal länkar och så här fungerar de flesta sökmotorerna. Man söker efter ett ord och man får upp ett antal länkar med de orden. Och ofta kan det vara värt besväret att läsa lite grann om hur de som har gjort sökmotorn vill att man ska skriva in om man vill söka efter flera ord på olika sätt. Om man vill söka efter flera ord på olika ställen i webbdokumenten. Om man vill söka efter ord som står bredvid varandra och så vidare.